Klart. Två. Kör. Starten har gått i kvällens inledande lopp. Nummer två, Exclusive Matter. Är på väg till ledningen och har tagit hand om befälet. Startgalopp däremot för tre, Undic Face, och nummer fem, Gumman Sisu. Två, Exclusive Matter leder in i den första svängen, så galopperar andra hästen, sex, King X och Vem. Tollandes plats då istället som tvåa, det gör sju, At The Post. Ur den första svängen, två, Exclusive Matter ledningen, följt av sju, At The Post. Sedan har vi där efter en lucka som tredje, ett, In Love Silas. Dags för 500 meter på kilometertiden i en 18 blankt. Följer som fjärde, söker sig ut först i andra spår nere i kön. Nio, Redneck Woodland, 1500 meter ifrån mål, så tar Redneck Woodland plats först i andra. Andra utvändigt då istället till åtta, Bix Avalon. Tittar vi där bakom sedan i tredje par utvändigt, fyra, Glamrock. På väg ur svängen här då, han slutit som sista sedan på innerspår. Det har Gummans Isu galopp för 7-1 The Post. Vi kommer upp här då till 1000 meter. Rygg på ledaren då i stället som andra häst för nummer... Diskvalificerad nummer 7, At The Post med Kristoffer Eriksson. Fram i rygg på ledaren då istället, 8 Big Savalon först i andra spår. 9 Redneck Woodland med varvade på 19,3. Andra utvändigt, 4 Glamrock, när vi strax ska ut på den sista bortre långsidan. Ett, In Love Sidas, finns sedan som femte där bakom, fem, Gumman Sisu. Lucka ner till 3 Undic Face. Skrutar på den sista bortre långsidan, så leder och anför Johan Untersteiner med 2 Exclusive Matter. Som har drygt 700 meter kvar till mållinjen tillsammans med utvändiga nummer 9 Redneck Woodland inför den sista svängen. Där bakom finns i ryggen 8 Bix Avalon, när vi har halvvarvet drygt det kvar till mållinjen, andra utvändigt för 4 Glamrock. De är nästan sida vid sida här strax i utgången av den sista svängen, så pressar nummer 9 Redneck Woodland på 2 Exclusive Matter. När vi kommer in på upploppet så är de sida vid sida. Först in på upploppet, 2 Exclusive Matter, men det är kanske ett litet övertag i andra spår för 9 Redneck Woodland, som ser ut att ha kopplat greppet här för Adrian Conlino, är väl på väg och stega ifrån den sista biten. Luckan söker nummer 8 Bix Avalon, men det är klart här i andra spår. Segern kommer att gå till Adrian Conlino med nummer 9 Redneck Woodland. Diskvalificerad nummer 1, In Love Silas. Resultat lopp 1,
Öhman gruppen Nybrotransportslopps svensk transports unga serie för 3-åringar. Här säkra program nummer 9 Redneck Woodland och Adrian Colgini på segertiden 1:17,6. På andra plats nummer 2 Exclusive Matter Johan Unterstein och 3 nummer 8 Bix Avalon Peter Unterstein en ordningsföljmål 9-2-8. Redneck Woodland är uppfödd av Ulf Gunnarsson i Gullabo. Det är stall Woodland HC Saxbag i Sundsvall som äger, tränar och körd av Adrian Colgini och då hälsar vi Adrian hjärtligt välkommen in till vinnarseken. Kvällens första vinnare, nummer 9, Redneck Woodland. Stora applåder när man har vunnit lopp. Här har vi Adrian. Gratulera. Tack. Du ser skitig ut. Ja, det är för att jag är skitig. De ser ut att ha det gått här inne, eller vad? Hur har ni det på banan? Ja, det har nog varit skönt att sitta här med en öl i handen faktiskt. Men det var väl en upplevelse att köra Redneck Woodland idag? Ja, det var det faktiskt. Vi fick in hästen här i vintras och sen dess har han ju gjort allting rätt och verkligen en fin häst alltså som har framtiden för sig. Vad tänkte du under slutrundan du gick ut i dödens? Jag tyckte Johans häst såg ganska loj ut. Alltså, egentligen vill man ge dem lite halvsnälla lopp så här i början. Men andra spåret är ändå lite bättre än innerspåret så att det var inte så stort minus faktiskt. Och sen så väntade jag med anfallsorder till jag kom in på upploppet och då avgjorde han lätt. Vad har du för förväntningar på hästen i framtiden? Han är väldigt stor så att det kan ju ta sin tid med hästen va? Men han sköter sig och han har hög kapacitet så det kan nog bära en bit. Är det någon annan av dina hästar ikväll som du har någon feeling för? Jag har ju lite feeling för allihopa, halv feeling har jag. Men de är inte stenklara någon av dem om man säger. Men de har bra form och de har anständiga lägen så man ska nog räkna med mig ikväll. Gratulerar. Tack. En applåd för Adrian Colgini.
resultat. Lopp 1 här segrar då nummer 9 Redneck Woodland på tiden 17.